Lennart sticker ut från Frönschaft ut mot Rödkobbarnas söder Rödkobb. Här är det rakt österut, ut mot Östersjön. Klockan är 10 på söndag den 11 september. Väldigt fint väder och ljummet och en härlig natt här med ganska varmt hela natten och ingen vind nästan att tala om. Vi låg bra i läder. Oj!